Hej! Och vet du, jag har försökt några gånger att göra en video, men jag får inte in ljudet, men jag tror jag fixar det. Det var nog den där jäkla förstörda musiken. Så jag får spara om några gånger. Det var du dum. Nu mobbas jag. På högsta nivån är fan. Okej. Du vet väl att det är mobbning att sitta i en stol. Där en fucking människa sitter och bajsar. Här har det varit en bajskorv. Säg till mig, fatta. Fatta. Han håller på med sitt jävla skit. Visst är det gullig. Kanske utvecklats lite. Sen jag gjorde en video. Nu kommer det här. Hallå, och som ni ser är det en fucking kadabra. Stopp.